Jätteroligt att jag får vara med idag och prata på min egen arbetsplats. Det är kul. Det är inte varje dag som man gör det. Jag jobbar alltså på Center för skolutveckling här halva min tid. Jag har gjort sedan 2006 på halvtid. Och sen är jag också KUL-doktorand. Det är alltså forskarskola för de som har skolbakgrund vid Göteborgs universitet. Och det har jag gjort i 3 år nu på halvtid. Så det är ju egentligen därför jag är här idag då. Och jag är lärare i botten, det är vi ju allihopa som jobbar här och alla som går den här KULs forskarskola. Så jag är lärare i svenska och engelska och samhällskunskap 4-9 och har jobbat många år som det innan jag började jobba mer med utvecklingsfrågor. Och det är väl egentligen därför jag halkade in på den här banan som doktorand, alltså det här med läsning. För det är alltid någonting som jag har funderat mycket på kring det här, vad är det som gör en god läsare och hur kan jag bidra som lärare på olika sätt i det. Och när de digitala verktygen plötsligt stormar in med stora steg så började jag se att det händer väldigt mycket saker. Text verkar bli någonting annat och läsning blir ju då också någonting annat. Så det här var jag jättenyfiken på redan för flera år sedan då när jag sökte till forskarutbildningen och då var det det jag kom in på. Så mitt område kan man säga det är literacy, då med fokus på framförallt läsning och digitala teknologier. Så att, och jag har gjort 3 år på halvtid så jag har en lång väg kvar att gå för det 8 år när jag är på halvtid. Så att, jag traskar på här i bit för bit. Men jag ser i alla fall att det går åt rätt håll så det är viktigt. Vi ska börja titta på den här bilden. Det är så här att frågan om läsning är naturligtvis väldigt central för skolan för den präglar ju hela vardagen. Och när fler och fler klassrum digitaliseras så får vi ju en förändring vad det gäller det här med läsning på olika sätt. Och det får betydelse för lärande och för kunskap på olika sätt. Och om vi ser den här bilden så blickar tillbaks, det är nog kanske egentligen inte en jättelång tid, jag vet inte om det kanske var 50-60 år tillbaks i tiden möjligtvis. Och den typografiska texten, alltså den tryckta texten, den tog jättemycket plats. Den var helt central för hur man tog till sig nya saker i tidningar och tidskrifter och böcker och så. Och den här bilden som vi ser här, den påminner oss väldigt mycket om det här med att texten tog väldigt mycket plats men bilden tog inte så mycket plats. Den var ganska liten förhållandevis. Men text har förändrats sedan det här och tar vi upp en dagstidning idag eller en kvällstidning så är ju bilderna det som tar riktigt stor plats. Och texten tar ganska liten plats, den är rätt så marginaliserad vid det här laget, texten. Och vi ser ju den här förändringen i text i hela samhället såklart, det är ju inte bara inom vissa områden, men vi ska titta lite specifikt på den här förändringen inom skolan och vad den kan tänkas innebära idag. Så vi kan titta på en läromedelstext till att börja med, från 1958. I en engelsk bok som heter Hello England och det är en lärobok för engelska, du känner igen det, för nybörjare. Och det som är lite intressant här det är ju dels det här att det är väldigt små bilder och de har nästan inga färger, det är bara svart och rött i den här boken kan man säga. Men sen är texten upplagd så här fenomenalt så det är ju något grammatiskt moment som ska presenteras och här är det is framförallt, he is och she is och så vidare. Men hela den här delen för er som inte ser, det är uttalet. Hur det här ska uttalas. Så boken var liksom helt betydelsebärande i sig själv. Allt var liksom med där i skrift då. Och hoppar vi fram 10 år till en annan engelsk bok. Som heter Roads to English 2, engelska för fackskolan. Och det var ju motsvarande gymnasieskolan där fram till 72 ungefär. Och här har vi en längre sammanhängande text. Det finns i princip inga bilder i hela den här boken kan man säga. Så texten tar väldigt, väldigt mycket plats. Och vi ska börja faktiskt redan så här inledningsvis med att du vill att du pratar med den som sitter bredvid dig. Och fundera på dig själv som läsare när du springer på den här typen av text öppna på det här sättet. Hur gör du då? Prata med den som sitter bredvid. På en minut. Vi kallar det för det. Längre sammanhängande text som är tryckt i alla fall på papper. Kan jag få bara någon tanke eller par tankar? Hur gör man när man tar sådana texter? Vad börjar man?
rubriken kanske? Ja. Den hjälper oss på vägen. Mera? Dela upp den. Kan du beskriva bara lite mer hur du... Dela upp i mindre bitar. Hur? Att du skannar över det först. Skannar över det och lyfta ut en bit i taget. Lite glosor som är nya och lite svåra. Ja. Nya ord. Tänker att man läser sammanfattningen på baksidan på innehållet. Man letar efter om det finns en sammanfattning i slutet av varje kapitel. Och sen, alltså alla som har gått på universitetet har läst mycket text, det är det man lär sig. Och sen läser man liksom första meningen i varje studie. Ja. Och ser om det är något vettigt om man vill fortsätta. Man kan också tänka sig det här, och det gör ni säkert allihopa medvetet eller omedvetet, men när ni tar igenom texterna att istället förmodligen kanske frågor, hur kommer det här att fortsätta nu? Ni kanske gör någon sorts reflektion eller tänker att det här känner jag igen, det har jag läst förut. Så det finns ju många olika typer av strategier. Nu börjar bli lite trångt att jag ska få plats här. Så jag skriver reflektion, ställa frågor. Eleverna kan göra egna frågor och egna svar också på texten. Ja. Istället för att sitta och översätta hela texten. Ja. De förstår ju oftast texten ändå. Men ni ser ju bara på några minuter så kan ni ganska snabbt beskriva hur ni tar er an en sån här typografisk text med massor av fenomenala strategier helt enkelt för att förstå den. Ja? Jo, jag tänker att man läser på olika sätt, och det som skrivs här, det är liksom ett sätt att hämta information i texten. Jag kan tänka om jag läser en kväll hemma så läser jag på ett helt annat sätt. Ja, det är en nöjeskull. Och vi kallar det för läsdraktik. Alltså, man behöver avgöra på något vis redan när man börjar läsa. Vad är det här för typ av läsning jag ska ägna mig åt nu? Alltså vilken typ av läspraktik är det här? Det är inte det att man sitter här, vilken läspraktik ägnar jag mig åt. Men man tar liksom den typen av beslut eller gör den typen av funderingar innan man sätter igång, så att säga. Så att texten behöver avkodas, den behöver förstås och man behöver reflektera över den på olika sätt helt enkelt. Och om vi hoppar fram då några år till, så ser vi att det är fortfarande väldigt textbaserat. Det här är faktiskt min egen engelsk bok från när jag gick i nian, 1983. Nej, 86 var det faktiskt, men boken var från 83. Och det är så här att i århundraden så har den typografiska texten varit utgångspunkten för hur vi lär. Framförallt i skolkontexten. Den har varit basen, den samlade kunskapen har varit instoppad i den här formen. Och det här är inte borta. Det här är fortfarande mycket utgångspunkter för mycket av lärande som sker i samhället än idag. Men det var liksom texten som representerade kunskap. Och det var väldigt stor vikt naturligtvis av att man blir skicklig på att hantera det här. För annars kunde man inte ta till sig kunskap. Utan man satt ju liksom i det här och var beroende av det här helt enkelt. Och i mycket så ställs det ju fortfarande de här kraven i samhället på att man kan hantera längre sammanhängande text. Det är ju inte på något vis borta. Utan det finns ju fortfarande kvar. Men bit för bit så förändrades även läromedelstexterna. Och den här texten är från 2005 och är från en annan lärobok. Jag lägger inga värderingar i läromedel som jag lyfter upp här, vill jag bara säga förresten, om det är bra eller dåligt, utan det är bara exempel på olika typer av läromedel. Men här ser vi till exempel att i takt med att man kunde trycka mer i färg och det blir billigare att göra det, så lättar man ju liksom upp böckerna med mer bilder helt enkelt. Och i takt med att samhället förändras i det här med hur text läggs fram på samma sätt påverkas naturligtvis skolans text på olika sätt. Och min egen fundering är ju också det här att om det är så att textmassan ökar i en sån enorm takt som vi har gjort det senaste århundradet, framförallt i slutet på förra seklet, så det är ju helt oändligt, ökar ju för varje dag, så är det precis som att alla vill ju bli lästa.
Och då kan man inte presentera sådana här stora, tjocka, sammanhängande sjok av text, för då läser folk inte det. Så att alla påverkas av det här att man vill bli läst. Och då kortas texten ner, bilderna blir mer lockande för oss som läsare, och så utvecklas texten till det här. Det som också har hänt är ju att bilden har blivit mer betydelsebärande. Om vi backar tillbaka till denna, så ser ni bilderna där. Det är bild på Henry, Dick och Mary. Och det är väl bara för att man ska få någon bild av hur de ser ut, men de har egentligen inte någon betydelsebärande funktion jämfört med de här bilderna. För tittar man på J.K. Rowling här och läser texten, vet man lite om J.K. Rowling så vet man att det här vill visa att hon satt och skrev ganska mycket på ett café när hon skrev sina böcker. Det hjälper oss ytterligare med någon sorts förståelse om henne. Det står inte i texten. Så att det är också en sak som är ganska ny, att bilderna, för plötsligt, ibland står de helt för sig själva bilderna, men många gånger kompletterar de texten. Så texten räcker inte riktigt, utan man behöver komplettera med bild. Man behöver alltså inte bara kunna tolka och reflektera över texten, utan behöver också reflektera över själva bilden. Och det här ökar ju bara på, jag kommer visa fler exempel på detta. Så det här är ju liksom ändå från 2005, så det är 10 år sedan. Det har hänt mycket sedan dess, kan man säga. Och den här skulle ni förmodligen kanske läsa på något liknande sätt som det där. Det är fortfarande samma form, det är från vänster till höger och det finns, det är samma struktur, den linjära strukturen. Men ni skulle kanske förmodligen möjligtvis hoppa lite mer runt i texten när ni läser den här, skulle jag tro. Så att det här var ofta bilden av oss som lärare förr. Vi bar bokstavligen runt på kunskapen i böcker. Det som skulle förmedlas, det hade fanns där i. Det var tungt att bära på många gånger. Och ibland så går nog många lärare fortfarande runt med stora såna höga med böcker. Och det kan se jättehärligt ut, tycker jag. Jag gillar ju böcker också. Men det var nog vanligare då, för några år sedan, än vad det är nu. Och läsning idag, även om vi, som jag kommer visa nu, det har skett en jättestor förskjutning i vad text är och vad läsning är, så det är ju inte så här att det här är borta. Många ligger fortfarande och älskar sin bok i sin hängmatta och älskar att gå till biblioteket. Kanske ibland att man läser helt enkelt samma sak fast på ett digitalt verktyg, en iPad till exempel. Nu är det här bilder på vuxna, men det är klart att barn läser också. Vi vill ju få dem att läsa och få läsupplevelse och slukas i böcker och allt vad det är. Men den vanligaste bilden idag är nog den här, om man tittar på unga människor. Det är ju så med de digitala teknologierna, de är verkligen i var mans hand. Och det mesta av kunskap är bara ett klick bort. Och den här utvecklingen under de senaste 20 åren har gått i rasande fart, och den stora förändringen kom med de smarta telefonerna, kan man säga. För då blev det ju möjligt att gå runt och bära på den här mängden av kunskap dagligen, vilket påverkar såklart hela vårt sätt att tänka, hur vi lär, när vi lär och så på olika sätt. Och den här vanan att hantera digitala verktyg, där rör ju sig hela samhället, och de är vana utanför skolan med hur man kan ta till sig kunskap och göra saker på olika sätt, hantera bild, hantera text, och det tar ju ungarna med sig in, precis som vi, de flesta av oss, in i vårt arbete och in i skolan. Och det här har fått påverkan på läromedelstexten också, såklart, hur det har utvecklats. Man har försökt att digitalisera väldigt mycket av läromedlen. Och det här är ett exempel på hur en tidig variant kan se ut. Den här finns ju fortfarande i. Och det här är då WhatsApp år 6. Och här ser ni att den principen är detsamma som en vanlig bok. Den ser ut som en vanlig bok, och klickar man så öppnar den sig som en vanlig bok. Det där är ingenting som är förändrat. Det är precis detsamma. Det som däremot är med den här boken, det är att för att komma in i lager av längre sammanhängande text, så behöver man klicka sig fram. Så att det presenteras inte som en första sida när man klickar här eller tar sig fram med den här boken. Dessutom så kan du kombinera ditt läsande med att anteckna här med olika verktyg i sidan. Överstrykningspenna, suddig. Man kan få tal, få det uppläst om man vill. Och det är
Så att den har ju ytterligare lager, ytterligare hjälp på vägen när man ska läsa. Man drar nytta av att det finns digitala teknologi som hjälpmedel på olika sätt för att förstärka läsningen. Men den är fortfarande som en vanlig bok, fast den är i digitalt format. Men om man tittar på det här istället då. Nästa variant. Den här. Digilär är säkert så att många av er känner till. Och här händer det plötsligt något helt annat. Det är ett läromedel som är producerat. Det är någon som har försett oss med det innehållet som finns i den. Det är inte så att det är... Mina barn har faktiskt haft den både i högstadiet och i gymnasiet. Så den verkar vara ganska väl använd. Men det finns säkert liknande också som fungerar för likadant. Här ser vi, du har klickat in mig på engelska och så kommer vi in här. Då ser ni, det finns ingen linjär form här. Det är inte vänster till höger, uppifrån och ner, utan den är mer webblik. Här skannar du över sidan och du bestämmer dig för var du vill börja någonstans. Och i det här fallet då så kanske man har fått instruktioner från sin lärare att man ska gå in på Stars and Film. Så då går vi in där. Och sen finns det massor med olika funktioner. Do you want to be famous? Det finns text. Man kan få texten uppläst. Och det finns massor med... Ja. Do you want to be famous? The dream of fame. A lot of young people all over the world today dream about becoming famous. Så till skillnad från de första böckerna vi tittade på, där till exempel uttalet har utskrivet med text, så har man idag möjlighet att lyssna och lära sig hur saker och ting ska uttalas genom ljud och olika talsynteser och så. Men det finns också en herres massa andra hjälpmedel. Man kan få en reading ruler till exempel. Det verkar nog fastna. Men den kan man lägga så att man får hjälp när man läser ner. Och det finns massa olika verktyg. Det finns möjlighet till anteckningar. Man kan också lägga in olika typer av uppgifter i relation till det här. Men intressanta i den här, det är det här att den har ingen linjär form. Det är någonting nytt. Och det är väldigt mycket relaterat till den vana som många av oss har att vara på webben helt enkelt. Man klickar på det man vill titta på först. Klickar du på någonting, någon typ av hyperlänk, så hjälper den dig vidare till någonting annat. Och så får man ta konstanta beslut på hur man ska hantera det här man har framför sig. Men den är fortfarande avgränsad. Som lärare vet man att i den här så ligger det ett visst innehåll. Och det är någon som har sett till att förse den här sidan med det här innehållet. Så det finns där. Så det intressanta blir nästa steg. Och vad kan det vara, tror ni? Om man ser lärande idag och jämför med boken från 1958, och det är ju inte jättemånga år, så är vi i en helt annan situation idag. Där webben tar allt mer plats. Enorma mängder med text som man ska avgöra relevans i, och man ska sålla, och det finns massor med saker. Och det är så långt ifrån en i förväg definierad kunskap som det går att komma, till skillnad från alla böcker vi har tittat på här, för det är redan någon som har hjälpt mig med det arbetet att bestämma vad vi ska jobba med i klassrummet. Jag vill nu att du igen, med den du sitter bredvid, funderar över om du är elev, säger vi, i ett klassrum, engelsk klassrum, och din lärare har sagt till er nu att ni ska jobba med, precis som texten innan var, famous people. Du har din dator framför dig, du vet att det här arbetsområdet, det här temat utifrån läroplanens skrivelser om syfte och centralt innehåll är väl underbyggt, och det här är viktigt att ni håller på med och ska ägna tid åt ett tag. Du har datorn framför dig och du ska börja någonstans på webben i det här arbetet. Hur gör du då? Prata med den som sitter bredvid. Famous people. Men vi kommer till det. Vi börjar med, vad tänker ni nu? Ni har fått den här uppgiften och ni har datorn framför er. Och var börjar ni någonstans? Wikipedia. En gång till. Wikipedia. Du söker upp Wikipedia direkt. Något annat? Och då söker du på famous people. Ja. Vad mer? NE kan man också söka på.
skolan kanske har prenumererat på den. Ja, om man har nationalencyklopedin i digital form så tänker jag att man kanske bestämmer sig för några man vet är kända som man söker på. Mm. Wikipedia eller en. Och om det är så man söker på Google, säger vi. Det säger att man går in och så söker man famous people. Vad händer då? Ja. Det beror ju på hur du har sökt innan. Ja, precis. Yes, för Google sparar ju historiken på mina tidigare sökningar och sållar ut under dem. Hur många träffar tror ni för man kan få om man söker på famous people? Ja, säkert 9-10 miljoner skulle jag tro. Men är inte det här, Lisa, att det är det vi skulle göra? Jag tror faktiskt inte eleverna skulle göra det. Och min son skulle det första, mamma, varför ska jag söka på famous people? Vad vill du? Ja, precis. Ja. Nej, det är helt riktigt. Det är en poäng med det. Jag kommer att komma till det sen. Så nu ska ni bara utgå från er själva och den, precis som ni gjorde här. Hur gör ni? Vad är era kunskaper om det här? Ska jag börja med. Något mer? Min strategi. Och vi säger att man kommer med och söker på Google då, och så får man upp ett antal träffar. Man skulle göra en analys av vad är det för mönster man ser i de träffarna man får. Ja. Mm. Vem har skrivit artikeln eller vad det är, i källorna måste man också kolla. Ja. Och sen man kommer in, så att man avgör att en viss sida verkar trovärdig, säger vi. Och så kommer man in på den sidan. Så är vi att vi har den framför oss. Vi kan ta upp ett exempel här så. Vi säger vi tar den här då. Ja, vi får upp den här sidan. Vad gör vi då? Hur börjar man? Klickar man runt lite eller skannar över sidan eller prövar och klickar på vissa länkar eller. Ja, klickar upp på hyperlänkar, skanna sidan. Det är bara lite ytligt, ni förstår. Alltså, för börjar man fundera på, precis som ni gjorde med den här texten, vad är det jag gör? Då kommer ni förmodligen alla att komma till det här läget när ni sitter med det här, att ni kan inte ens definiera allt ni gör. För att massa saker gör ni utan att ni vet att ni gör det. Och vissa saker vet ni att ni gör. Men som någon sa så klokt innan, så är det faktiskt också det här som styr vad jag gör. Nu är det här en skoluppgift. Vi ska använda den till någonting speciellt. Och det kommer också styra hur ni går vidare i den här texten. Hur ni jobbar vidare med den på olika sätt. Så man kan säga så här. Bara som några exempel på vad vi gjorde här. Jo. Sökte på famous people på olika sätt, Wikipedia eller NE eller rakt ut på Google. Man behöver alltså fundera över sitt rätta sökord, och som någon sa där, att ibland kan det också vara att man behöver sålla den sökningen och kanske direkt söka på någon man vet är känd. Man behöver förstå prioriteringen i sökträffarna. Man behöver kunna avgöra relevans i de träffarna man har fått. Är det vad jag söker det här? Man behöver vara källkritisk och förstå det här att Google har redan sållat någonstans för mig, så att de träffarna jag får dem är, bygger på mina tidigare sökningar. Det är viktiga kunskaper. Går man in på Wikipedia så behöver man veta också att Wikipedia är en wiki som byggs av deltagare tillsammans. Det kan också vara så när man väl kommer in på en sida att man behöver kunna hantera olika typer av texter och också ägna sig åt olika läspraktiker inom samma typ av sida. För någon del kan visa sig vara kanske någon film, och någonting annat kan vara mer läsande, sammanhängande text. Något annat kan vara någon form av diskussionsforum. Och det är olika typer av läspraktiker. Och det är ju så då att du använder också olika strategier för olika typer av text. Den här typografiska texten vi tittar på, det är en typ av läspraktik kanske, en typ av text framförallt.
Och det kräver en viss strategi. Är det en annan typ av text så kräver det en annan strategi. Det kommer säkert upp en hel del bilder som ni tolkar och tittar på. Rörlig bild. Ni kanske lyssnar på lite musik. Jag lyssnar på ljud, ja precis. Ni navigerar troligtvis runt på sidan och klickar på hyperlänkar. Och då måste man förstå vad är en hyperlänk och varför är det blått. Och vad är det som händer när jag klickar på den. Sen kan det vara så att ni utnyttjar hjälpmedel på olika sätt. Att lyssna på någonting i långsam takt eller talsyntes eller så. Ni kanske gick in och delade med andra och var delaktiga i diskussioner. Och ni utgick kanske från egna frågor när ni sökte efter svar. Och ni kanske utnyttjar interaktivitet, för det händer ju ibland att det finns sån. Det reflekterade förmodligen över relevans och om det här är viktigt, om det här är bra att använda sig av. Och sen kan jag tänka mig att ni säkert går in på flera olika sidor och för samma den informationen sen till någonting användbart. Ofta går man kanske inte bara in på en sida utan man använder sig av flera källor. Då försöker vi ju lära eleverna att det är det de ska göra. Så att det som vi kanske såg som ett vanligt klassrum för ett antal decennier sedan där den typografiska texten var central ser mer ut så här idag. En majoritet av Sveriges kommuner idag har en-till-en-satsningar. Och det blir bara mer och mer, det ökar i ständig takt. Här i Göteborg har vi ganska många satsningar på gång nu också. Och det här påverkar naturligtvis hur vi ser på text. För det kommer dyka upp en herrans massa andra typer av texter i den här miljön. Och då påverkar det vad läsning är. Och läsning är fortfarande grunden för hur vi tar till oss kunskap i skolan. Så om läsning blir större och bredare så betyder det också att det blir en massa andra sätt att läsa på och ta till sig kunskap på. Och det här fokuset brukar man beskriva inom literacy, det här begreppet literacy, på många olika sätt. Man ser att det är en förskjutning från ett fokus på den typografiska linjära texten till det här mycket, mycket bredare perspektivet där bild och ljud och interaktivitet är väldigt centralt. Man ser också att en social praktik blir allt mer viktigt när man lär. Och då blir också läsningen ofta någon form av social praktik. Även om man stundvis sitter och läser själv. Så det här att dela med andra sina erfarenheter och reflektera tillsammans och sånt ser man blir väldigt viktigt. För det är så mycket text så man kan inte ta till sig allt själv utan man behöver kunna hjälpas åt på något sätt. Så den här förskjutningen och förändringen påverkar alltså vad text är idag. Det påverkar hur vi ser på vad läsning är idag. Och då ställer det också större krav på hantering av olika typer av texter och att vi kan göra olika typer av urval. Och då blir det en utmaning såklart för skolan att ge eleverna det här stödet för att hantera många olika läspraktiker. Och apropå Manis fråga där, om nu är det vi som sitter här. Det är precis exakt det som har varit kärnan på något vis i läsa, skriva, räkna satsningen och det innehållet som var under de åren. Som fortfarande är väldigt stort inom forskning och i mycket av det arbete som görs. Att vi behöver sätta ord på vad det är för strategier vi använder oss av för att kunna undervisa om detta. Vad är det som gör en god läsare av en typografisk text? Ja, då har vi sett en massa olika typer av strategier och de behöver eleverna stöd för. Men samma sak gäller läsning av digital text. Det är också massor av strategier som vi som vuxna kanske har strategier för. Men hur ska ungarna kunna bara ha dem? När de öppnar upp sin dator och sitter där, de vet inte hur de ska hantera en text många gånger. Och det är inte alltid vi själva vet det heller. Och där la Helene in ett citat som jag fick från en lärare inför presentationen idag. Som sa att hur ska jag kunna undervisa om det här? Jag vet ju inte ens själv vad jag gör. Och det är en jätteviktig, jätteviktig citat. Jag tror det är jättemånga som känner precis den typen av känsla faktiskt. Att man vet liksom inte riktigt vad är det jag gör. Hur ska jag då kunna stötta eleverna i deras läsning från de digitala teknologierna. Men vi behöver alltså tänka om helt enkelt. Vi behöver se all typ av text som unga möter som text. Och värdera det som läsning. Eftersom det är utgångspunkten för hur man lär idag på olika sätt. Så att om den typografiska texten tidigare var utgångspunkten för lärandet och har varit i hundratals år, kanske till och med tusentals år, så är texten som utgångspunkt för lärande idag någonting annat och någonting mycket bredare. Och forskningen har beskrivit det här på olika sätt.
Och det här försöker jag koppla ihop nu med det som har gjorts tidigare. Och det här har inte bara med digitala verktyg att göra, utan man försöker beskriva literacy ur ett väldigt brett perspektiv inom forskningen. Och det man har gjort är att man försökt beskriva den här förskjutningen som har skett. Och då ser man det som att det tidigare literacy-begreppet som väldigt mycket fokuserade på den traditionella texten, utgångspunkt skrift. Det räcker liksom inte till idag när man ska beskriva läsning, utan behövs så mycket mer. Så jag ska bara ta lite kort de bitarna. Literacy är ju det engelska begreppet, och man har försökt inom svenskan att försvenska det här på olika sätt. Och det finns två forskare som har definierat det här för att få med den här bredden helt enkelt. Och det är Berge och Axelsson. Och Berge säger att förmåga att förstå och använda språket i tal och skrift i olika sammanhang. Samt använda sig av lässtrategier, reflektera över och engagera sig i texter. Samt skriva för att uppnå sina egna mål, utveckla sina kunskaper och sin potential för att delta i samhället. Som är en väldigt tydlig koppling mellan literacy, eller litteracitet, och din utveckling att vara samhällsmedborgare, helt enkelt i ett demokratiskt samhälle. Och Axelsson säger, en bred och samlad beteckning på aktiviteter som i ett socialt sammanhang omfattar användningen av tal, bilder, symboler och tecken i direkt eller indirekt koppling till skrift. Så de får lite mer in det här med det multimodala, alltså olika typer av hur text är presenterat, helt enkelt. Och om man då ser på det här med digitala teknologier och de blir mer centrala i samhället, så får det naturligtvis då betydelse för hur vi tar till oss text och reflekterar över text. Och det blir då i en sån situation att det blir många olika typer av läspraktiker helt enkelt som har betydelse för lärandet. Och idag handlar det väldigt mycket om att tolka och skapa mening, inte memorera, för att memorera är fullständigt omöjligt i den här mängden text som vi möter i samhället idag. Den lärande är väldigt mycket mer delaktig och själv med och producerar. Och har möjlighet att söka upp kunskap från sina genuina frågeställningar när man vill, var man vill. Och man har möjlighet att ta till sig kunskap på en mängd olika sätt. Inte bara genom att läsa, utan man kan titta på en video, ett videoklipp eller diskutera eller vad det nu kan vara för något. Och en sån inriktning som jag rör mig väldigt mycket inom, det är New Literacy Studies. Och det är en forskningsinriktning som studerar läsning och lärande inom olika läspraktiker. Och då är det inte bara med fokus på digitala teknologier, men det är en ganska viktig del, en ganska stor del. Och det centrala för New Literacy Studies är helt enkelt att skolan hittar ett sätt att rusta eleverna för att det sker ständiga förändringar i vad text och läsning är, för det går så otroligt fort. Så att man kan liksom inte vara förberedd hela tiden, utan man måste också hjälpa dem att bli rustade för att klara förändring och hitta nya sätt att ta sig fram och så. Och man pratar väldigt mycket om avkodningsförmåga och förståelse som har varit tidigare var väldigt, väldigt starkt fokus inom läsforskningen egentligen. Under 40 års tid har det varit det riktigt liksom det stora fokuset. Men också att man behöver inta ett reflekterat förhållningssätt till textens innehåll och ställa sig kritiskt till innehåll och form. Och ingå i samtal om det lästa och använda sig av det lästa på olika sätt. Och det skiljer ju egentligen inte ifrån att läsa en typografisk tryckt text. Men det blir viktigare eftersom textmassorna är osållade många gånger och väldigt många och stora. Så man pratar alltså om ett breddat perspektiv där inte bara avkodning och förståelse är centralt, utan kommer motivation, attityder och föreställningar in i relation till läsandet. Det är inte individen som är i centrum längre i forskningen, utan man tittar på hur läsandet fungerar i olika sammanhang i vardagen. Hur det är situerat i olika sammanhang. Och man tittar också på olika läspraktiker, hur de påverkas och utvecklas i olika samhällen, olika kulturer. Och man ser det här förmågan att avkoda och förstå text som situerar i en läspraktik. Och därför blir det olika för olika slags texter och olika syften med läsandet. Till exempel så att avkoda och förstå en faktatext inom fysik, det kräver ju någonting helt annat än när man läser en skönlitterär text. Det här känner ju ni alla till som jobbar inom skolan. Och det har man bland annat lagt fokus på inom den funktionella linguistiken och genrepedagogiken och reading to learn som många av er känner till. Så att det här finns med, så det är inte på något vis att man bryter ut de digitala teknologierna som något eget, utan allting hänger ihop. Men det är liksom ett större perspektiv och flera bitar i det. Så i det här breda sättet att se på läspraktik, läsande och läsförmåga så ingår alltså att kunna avkoda naturligtvis,
Du behöver förstå olika typer av modaliteter som är meningsskapande, bilder, ljud, olika sätt. Och man behöver förstå hur en text är situerad i ett visst sammanhang. Alltså var kommer den här texten ifrån, hur fungerar den och vad ska jag göra med den? Och då behöver man kunna se texten och det lästa med kreativ och kritisk blick och kunna använda sig av det lästa i andra sammanhang. Och det här pratar Caroline Lieberg om och även två andra stora forskare, Luke och Langer, om att läsa kritiskt. Det är inte samma sak som att vara källkritisk, utan det kan vara så att du väl har varit källkritisk och lyfter fram ett antal bra texter, så behöver du också kunna läsa varje text kritiskt och förstå vad är det för värderingar som ligger bakom det här, ideologier, vad vilar den på, och kunna jämföra med andra texter. Men man behöver också förstå det här med när man ska kombinera olika texter med varann, vad det skapar för nytt. Att man är kreativ i sitt läsande. Det kan vara så att jag väljer att läsa 3-4 olika texter. Jag väljer att utesluta vissa saker ur en text, inte ta med det, för jag vill få fram ett nytt budskap. Så att man använder sig kreativt av text på ett helt annat sätt. Det blir viktigt att hantera den typen av funktion. Och det här är Judith Langer, som är en av de största läsforskarna vi har. Hon ligger bakom jättemycket av arbetet som Teachers College Reading and Writing Project gör, bland annat, men det är också mycket annan forskning. Och hon beskriver en god läskompetens oavsett om den är i typografisk text eller om det är på webben eller var någonstans du läser den, så är det 3 stycken saker som kommer igen alltid. Det är att kunna bekanta sig med texten via textytan, scanna runt, förstå vad det här handlar om, rubriker, hur ser den här webbsidan ut med hyperlänkar och bilder och så vidare, vad är det jag har framför mig. Man behöver också kunna gå djupet i texten och fundera över vad det finns för motiv och känslor och relationer och samband. Och till slut, det kreativa, alltså att kliva ur texten och jämföra med andra erfarenheter och använda den på andra sätt. Alltså läsa på raderna, mellan raderna och med utgångspunkt i raderna, säger hon. Och det här begreppet, digital literacitet, skulle man kunna använda, det är lite roligt. It's called reading, it's how people install new software into their brains. Ja, kan man nog känna. Och det finns många olika sätt att uttrycka det här med de digitala teknologierna och literacy eller litteracitet. Men digital litteracitet är en. Sen finns det media literacy, information literacy. Alltså det, just ordet literacy är hur brett som helst. Men det här är ett sätt att definiera det för att få in läsning på olika sätt med hjälp av digitala teknologier. Och det finns några forskare som är väldigt tongivande i detta. Och alla pratar om den sociala kontexten och dess betydelse för läsutveckling och lärande. Ingenting går att lära sig oberoende av en social kontext, menar de flesta av de här. Ja, alla kan man säga. Och det handlar väldigt mycket om att koppla läs och skriv till att vara delaktig i samhället. Så att det är väldigt integrerat med lärandet helt enkelt. Och därför blir andra typer av texter såklart än de typografiska texterna lika tongivande när vi lär. Buckingham, han pratar mycket om det här med att ta till de här kopplingarna som finns mellan skolan och vardagen för barn och dra nytta av det på ett klokt sätt i skolan. Och en intressant person, det är Jenkins här, och han pratar om det som heter konvergenskulturer, där han ser hur text på olika sätt när digitala teknologier kommer in blir helt... Ja, det är liksom kombinationer som ställer till väldigt mycket i samhället. Till exempel att du kan gå in och klippa ihop olika delar av en film och göra ett eget filmklipp. Som till exempel finns jättefina sådana här fanfiction-grejer där Edward från Twilight möter Buffy the Vampire Slayer, eller vad hon heter. Och så träffas de, så det är liksom ihopklipp när de möter varandra och det uppstår liksom helt nya saker. Det är som att han får en helt annan karaktär. Eller Harry Potter, det finns en Harry Potter-version där också en person har tagit klipp i Harry Potter. Den har försökt att mejsla fram vad händer om Harry Potter hade hamnat i Slytherin. Så han går in och gör liksom helt egna grejer, och det här har aldrig blivit en enda dom kring det här, kan man bra känna till, upphovsrättsmässigt. Utan sånt här gör folk för att man kombinerar olika typer av teknologi för att skapa ny text
där du själv är delaktig och gör det du själv vill med texten. Och det beskriver Henry Jenkins på olika sätt, den här kombinationen och vad det kan ställa till med och också föra med sig så massa fantastiska saker i samhället. Och det här säger han: "We are entering an era where media will be everywhere and we will use all kinds of media in relation to one another." Och fortsättningen på det är då att det är så här vi lär idag. Och det här skriver han 2001. Och det här blir väldigt, väldigt viktig utgångspunkt. Det är liksom att vi och jag, det är inte bara unga människor idag, utan vi är vana vid det här, alla av oss idag. Att vi vill inte vara passiva deltagare när vi ska ta till oss text och lära oss saker. Och vi vill kunna använda olika saker som stimulerar olika sinnen. Vi vill kunna dela med andra. Och vi vill gärna kunna göra det när vi vill. Läsa boken, plocka upp vad det nu är för någonting när vi sitter och äter middag med kompisarna hemma för någon som undrar något. Det är självklart för de flesta av oss idag. Vi vill kunna hitta den kunskap vi själva eftersöker när vi vill och hur vi vill. Så sammanfattningsvis då, så är det en mångfald olika läspraktiker idag som kännetecknar samhället. Och de här är ständig förändring. Det som är idag kanske inte alls är om 5 år. Ja, 5 år kanske är en enorm tid när man tänker efter, kanske om 1 år. Det kan ju vara så att vi kliver in på bokmässan om 5-6 år och så finns det inte en enda pappersbok. Det är faktiskt så att amerikanska försäljningen idag har e-böckerna tippat över hälften. Och då kan man ju börja fundera på vad det innebär kostnad att trycka böcker och sånt så småningom. Läsning är därför idag så mycket större än vad vi traditionellt sett det som. Och det får påverkan på skolans vardag och det får påverkan på hur vi lär. Och grundbulten idag för att vara litterat i den här digitala tiden, det är en förmåga att hantera alla de här digitalt medierade tecknena. Bild och ljud, text. Både för att utveckla lärande men också för att kunna vara delaktig i en kultur och ett samhälle. Och undervisningen behöver helt enkelt hitta ett sätt att stötta eleverna i alla de här olika läspraktikerna. Där den traditionella texten inte på något vis är bortrationaliserad. Men det är en del. Det är lätt ibland när man diskuterar sådana här saker som att det skulle vara en värdering i olika saker. Det är inte alls det som man försöker lyfta fram och inte jag heller. Det finns mycket interaktiva inslag där man är delaktig, det är mycket dynamik och man behöver strategier för digital läsning, för hantering av längre sammanhängande text. Man behöver kunna läsa kritiskt och kreativt. Och det ställer alltså följaktligen frågan här nu i slutet. Vad är det som lärare behöver idag för att kunna stötta eleverna i det här mötet med de här olika texterna?